ser jag en Micra, ja. Kommer backen här sen. Är det inte Linus Strömberg, det är Daniel Eriksson ifrån Dals. Platsen. Sen har vi Håkansson på en fjärde, Strömberg bara nere på en femte plats. Ja, det är vi inte vana att se. Christer Johansson från Lidköping på sjätte. Fortfarande då, Larsson. Nilsson ifrån MK Team Träske som är uppe i täten. Ja, vi har andra nu då. Och så har vi fått upp Britti Johansson på tredje platsen. Daniel Eriksson på fjärde. Ja, det låter som att han åker det och sådana inkelbilasare. Johansson är på en andra, Eriksson då. Bromsar tidigt, vi säger grattis till Ronny Nilsson som får hit segern. Och nu är det härlig fight, Johansson kommer väl ta andra platsen, Håkansson trea. Eriksson fyra. Så har vi B18-föraren då, Strömberg in på en